betyder bakning för dig? Det är nog det som jag hoppas att jag ska kunna hålla på med till mitt sista andetag. Så oerhört... Då är det så här att jag ska göra en mandelbotten först och främst. Det ska landa i en äkta Tosca-tårta. Det känns härligt att stå bakom med dig. Du är som den mormor jag aldrig hade. Det är ägget du... Det dyrbara ägget. Lite vetemjöl. Så här fick du då lite dispens för att du precis klarade underhundringen då. Så... Vetemjöl och socker, och det har man ju alltid redan hemma. Ja. Och det är så pass lite. Och då häller jag upp den. Då skulle vi sätta in det i ugnen i 175 grader. Själva fyllningen. Jag har fuskat med mig en liten skvätt amaretto. Amaretto är ju en mandellikör. Det här är en mandeltårta. Det här bildar ju som sagt var rätt symfoni. Vad är det som gör dig så besatt av bakning? Jag är enormt förtjust i kakor. Alltså jag tror att jag har en gen för det. Det är ju nästan som en kräm skulle man vilja säga, va? Hela kroppen vill bara skrika kräm, ja. Du har inte gjort bort det än, Birgitta. Dags att montera ihop. Ja, man tar liksom det krämiga. Nu kommer det högtidliga ögonblicket. Kan vi lägga på stämningsfull kör här? Nu... Och så lägger jag det som kronan på verket. Tankar, känslor. Vad händer? Det är opera. Lite diva-aktigt så här. Mm. Finns det en liten diva inne i dig också? Det kan väl aldrig tänka mig. Är du nervös? Nej. Jo. Nej. Jo. Du kastas mellan alla känslor och lägen. Mm. Det är inte så dumt, va? Den är nästan olagligt god.